Jävlar! De smugglar på en gång. Chilla. Ska vi se. Ja, nu kommer de fram. Ska vi ner i mitten? Hörde. De gick till hutten till höger här. Ska vi? Gå mitt, ni pitten. Gör mig bakom en sån här pelare. Här vi. Nej, stämma! Är de här inne? Ska de? Ja, de är där inne och fular sig. Atrax, kom med lite. Jag är säker. Ja. Vänta, vänta. Jag har healen tagit då. Här. Ja. Vad fan. Jag kör nu fort som fan. Artrax, har... På healen, på healen. Fokat. Jag bytt guard till Artrax. Ej. Varför inte? Du har guard igen, Kass. Jag är bara... Jag är stunnad. Ja. Jag har båda på mig. Jag vet inte, jag vet inte. Jag hissar den. Jag håller mig. Bortputtad. Väg tillbaka. Jag vet inte. Hamra healer. Jag ser så här, jag ser så här. Speciellt. Defensivt syfte. På han, på han, på han. Jag har båda på mig igen. Hallå, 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 hallå. Fan, hallå, hallå, hallå. Jag ska se sig åt. Awesten, awesten. Jag fick hoppa min healthback där, bara så du vet. Ja. Tanken börjar bli låg. Fortsätt på healen, fortsätt på healen. Stunna healer. Nackta är ni också låga. Ej, vi tar inte nu. Jag måste få upp mig, har ni någon år? Ej, ej, ej. Han är på topp. Kassik har mycket stryk nu. Jag är stunnad. Stunnad, stunnad. Ja, vi är stunnad. Ja, vi är stunnad, vi är stunnad. Ja, vi är stunnad. Kan du putta ner en DPS för grov på den också? Nej. Jag kan putta ner tanken. Nej. Jag stod bakom han när jag puttade. Jag ser Kass, jag kan fan inte göra så jävla mycket alltså. Det ser tanken. Är du med? Det är så här. Han bort. Eller? Åh fan vad låga du blev. Är ju i tont. Har ingen. Jag behöver hjälp. Jag behöver en på mig. Ja, vi tar inte. Stund. Kan inte ta den kraften. Jag har ingenting. De har full resolve. Det passar dig som fan nu. Ta inte här. Oh, jag har... Hej! Bra, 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 bra. Jag puttar stjärnan nu. Putta stjärnan. Ja. Byter ljus av. Både tanken med healen är borta. Den är dock bort. Tank, tank, tank! Fuck. Får den här jäveln. Jag har flash nu. Jag kan ta... Nej, jag stannar hårt. Jag är bortknuffad, jag är bortknuffad. Ja. Ja, jag är stunnad. Jag breakar den. Då är det defensivt. Bra. Får ett DPS med sig. Jag vet inte. Gå upp för det där hålet nu. Han är på. Han är pontad nu. Jag kan aiva. Jag aivar nu. Jag ser sådär. Har vi en able en flash nu om vi kan flasha dem i här ute när gasen kommer? Jag har... Ja. 41 sekunder rör jag på. Kolla vad jag... Jag ser sådär.
Typ snart. Typ nu. Nu. Ner mitt. Det är klart de gjorde. Har ni något att köra nu? Stund. Hoppa allt. Nej, de är ju vad oss. Jag kommer att dö jävligt fort. Fan. Kom igen här strax. Nej! Det är helt sjukt. Det är helt sjukt. Vad bra DPS alltså. Ja, vi med. Jajamän. Nej då, det är så bra. Så det är bara det att vi måste till något extra för att få ner dem. Ska vi hamra DPS? Kan vi inte ändra lite? Ja. Ja, men då gör vi så. Vi kan hamra. Sen switchar ni. Finn mitten igen. Vilken av dem? De är två. Och på ljusabel. Ja. Då var det där uppe igen förstås. Jag parkar in. Gillar den CC-ad. Ja, där är de hela gänget. På. Jävlar, jag har puttat. På mig. Jag får mig. Jag vet. Det. Oj, jag det här, va? Hej, vad? Hej, vad? Jag är dubbelt CC-ad. Jag poppar med packet nu. Jag breakar den. Jag har det sånt så. Jag vet inte. Jag är på den nere. Klamma. Han poppar fan garden. På den nere. Bortputtat. Ja, vi är stund här. Bra stund. De kastar granat på honom smått. Healer granat. Jag puttar tank. Ja, vad fan. Jo, jag puttade tank. Han är CC-ad. Ta ut någonting nu då, snälla. Den är ju så låg. Ja, han springer direkt wow, i tanken. Wow, wow, vi är inte healer. Jag är stunnad. Den är låg också. De går på Arthrex. Jag är låg. Bra. Nej, jag bortputtade igen. Hamnar. Jag är stunnad. Vanishad också. Åh, alla! Med på mig som fan. Vill du freeze-blasta? Får du köra någon switch eller något? Mm. Han bara beta. Gå på tanken, CS. På tanken. Jag plockar bort armen på honom. Du poppar någonting. Jag måste... Så fort ni går på tanken. Försök putta bort av healen då, om de kan. Kanske bort. Kan ta hand. Bort healen. Jag försöker nu typ. Jag försöker ta ner tanken. På tank! Healen ses här, healen ses här. Tank, jag breakar! Oh yes! Sjukt.
nu kan jag hamra på healen, ja. Det är bäst att vi kommer, jag ser det. Ja. Jag har inte alls fått från vem. Jo, det var en visst. På healen. Whoops. Men just nu är det bara en fråga om att döda han. Okej, bra, bra. Riktigt bra. Oh my god! Vad fan, ta sprint, nej! 2,5 HPS. Grymt. Som alltid. Nej, det är inget glamoröst jobb, kan jag säga. Det är sådär vi måste göra, CS. Om du går på tanken, så chattar jag på healen. Kan du gå höger? Vi går höger direkt, kom. Var överraskad. Ja, du får lugna dig lite, vi är nästan utanför. Så. Jag släpper lite. De är med här inne. Jag har target på sig, stjärna. Ja, bara på. Jag tåntar. Ja. Akta så mycket slag och sajta mig. Fick in en. Jag byter gång. Wow. Ja. Ja, jag är stånt. Okej, okay, nu kan du byta tillbaka. Jag försöker. Fan, healen. Ja, jag blev bort för att du kunde inte. Jag kommer dra healen. Nej, fitta. Jag är bort på tanken. Ja. Byt guard igen. Vi ses. Jag är bort. Nej, jag har den fortfarande. Men det gör inget. Det är lugnt. Han får stryk igen. Bytt. Bara lite saker här. Okej, bytt tillbaka nu. Bytt. Det är gjort. Okej. Det var länge sedan. Och tanken ses. Jag lägger ut en stund. Nähä. Det var ingen som ville ta den. Fuck. Tankjäveln är... Byt, vi ses. Ja, bra. Jag byter guard. Byter tillbaka. Ja, bra. Det räcker liksom så. Ja, jag vet. Det jag ses igen, jag ses igen. Ses igen. Ja. Yeah. Tanken är jävligt låg. Tack, kom igen. Yes! Jävla snyggt, bra jobbat. Ja, akta smasharna. Boys, jobba metodiskt nu. Jag byter god. Ja, bra. Stöna. Nu kan du byta tillbaka. Ja. Jag chillar en stund nu. Ej, bara den här. Akta smasharna nu. Fan, sitt du har, skämta inte. Har spelat. Ja, jag också. Så jag tar det. Nej. Igen! 2-5 igen, det var faktiskt bättre den här rundan. Nästan 2 miljoner sammanlagt, eller ja, 1,8. Overall, längst ut. Det var bra byte, typ allt där på det jag gör nu. Ja, faktiskt.
Spicy, vem är det?